så får du full disciplin. Hej och varmt välkommen till vår podcast. Hej även från mig. Jag heter Erik och mitt emot mig sitter Lina. Vi bor båda i Sverige och älskar språk. Precis. Jag jobbar på en språkskola och lyssnar gärna på historier, särskilt när du berättar dem, Erik. Idag pratar vi om disciplin och prokrastinering. Och ja, ett ämne som många studerande tänker på. Men först vill jag berätta en liten, helt sann historia. Jag är nyfiken. Förra lördagen ville jag göra många små uppgifter. Jag gick upp tidigt, bryggde kaffe och skrev en att göra-lista. Väldigt organiserat. Det tyckte jag också. Men när jag såg listan blev jag plötsligt trött. Soffan såg så skön ut. Det känner jag igen. Jag satte mig ner en stund, bara 5 minuter, sa jag till mig själv. Sedan öppnade jag mobilen och startade en kort video. Plötsligt var det eftermiddag. Aj då. Ja, de små videorna tog aldrig slut. Hur många timmar blev det till slut? Nästan 4. Min lista låg orörd. Det låter mycket bekant. Något liknande hände mig nyligen. Berätta. Jag ville bara städa skrivbordet, men sedan klickade jag på en artikel om växtskötsel. En artikel blev 10 och plötsligt var det kväll. Våra hjärnor söker nog snabba belöningar. Precis, och soffan eller mobilen ger dem direkt. Till alla som lyssnar, känner ni igen sådana dagar? Skriv gärna era historier till oss. Men oroa er inte, vi ska inte skälla idag. Nej, vi vill förstå varför det händer. Och vi vill visa att disciplin går att träna. Också i små, vänliga steg. Det låter bra. Innan vi går djupare sammanfattar jag din historia kort. Gärna. Du hade en ledig dag, många små uppgifter och mycket motivation. Sedan såg du listan, kände dig överväldigad och hamnade på soffan. Helt rätt. 4 timmar senare var dagen nästan slut. Mina växter fick vänta ett tag till. Så händer det för många. Därför pratar vi om det idag. Jag ser fram emot tipsen vi ska samla. Jag med. Kanske hjälper de våra lyssnare och oss själva. Så stanna kvar. Snart handlar det om myter kring disciplin. Före vi går vidare vill jag säga något. Jag kände mig inte direkt dålig när jag låg i soffan. Först på kvällen kom den obehagliga känslan av förlorad tid. Känner du igen det? Ja, absolut. När dagen är över frågar man sig varför man inte gjort något. Ändå upprepar man mönstret väldigt ofta. Jag har försökt lura mig själv. En gång lade jag mobilen i ett annat rum. Då tog jag tyvärr surfplattan. Det är så mänskligt. Våra hjärnor letar efter snabb dopamin. Videor, snacks eller appar ger det direkt. Precis. På sådana dagar börjar jag med en väldigt liten uppgift. Till exempel diskar jag bara en kopp. Efter det känns städningen plötsligt lättare. Det påminner mig om mina elever. Många vill genast tala flytande och är rädda för fel. Jag säger då, lär först 5 nya ord och använd dem. Efter det lilla steget känner de sig modigare. Ja, det första steget ger fart. Vi ska snart förklara varför hjärnan älskar små mål. Och vi ger tips om hur man hittar sådana mål. Men först hämtar vi ett glas vatten. Vi hörs snart, lyssnare. Myter om disciplin. Välkomna tillbaka. Vi har druckit vatten och är redo för myterna. Precis. Många tror att disciplin är en fast talang. Som om det vore en gåva man antingen har eller inte. Men det stämmer inte. Disciplin är snarare en träningsbar förmåga. Jag jämför det gärna med en muskel. En muskel blir starkare när man använder den ofta. Absolut. Övar du aldrig förblir du svag, trots motivation.
En andra myt säger disciplin gör livet hårt och trist. Åh ja. Många ser disciplin som ständig självpiskning. Men disciplin kan faktiskt skapa frihet. Hur menar du? Om jag studerar på morgonen har jag tid för vänner senare. Bra planering ger fritid. Det låter som en paradox, men är sant. Precis. En tredje myt säger vissa är bara lata. Oj, det ordet gör ont. Lat låter väldigt negativt. Men hjärnan reagerar bara normalt. Den söker ständiga belöningar, snabb glädje, låg energiförbrukning. Mobilspel, söta snacks och serier ger just det. Ingen vill vara lat. Vi följer bara öppna lockelser. En fjärde myt, stora mål motiverar bättre än små. Jag trodde det länge. Jag skrev enorma planer. Och sen, Jag kände mig överväldigad och började aldrig. det händer många studerande. De vill tala flytande direkt. Målet låter fint, men är otydligt och enormt. Hjärnan stannar då, eftersom den inte ser en start. Små steg verkar banala, men de är möjliga. Och möjlighet skapar äkta motivation. En annan myt säger viljestyrkan är oändlig. Tyvärr inte. Viljan är begränsad som ett batteri. Om jag redan tagit många beslut blir batteriet tomt. Då behöver man system, inte bara styrka. Till exempel fasta rutiner eller tydliga tider. Precis. Så sparar man energi till viktiga stunder. Jag tycker det är intressant hur reklam utnyttjar detta. Sant. Reklam visar snabb glädje, bara ett klick bort. Hjärnan vill slå till direkt, ingen väntetid. Det gör det svårt att välja långsiktiga mål. Kära lyssnare, känner ni igen er i dessa myter? Skriv till oss vilken myt ni trodde på förr. Jag trodde särskilt på talangsagan. Jag också. I skolan tänkte jag att mattegenier föds. Senare insåg jag att träning var avgörande. Med språk är det liknande. Begåvning hjälper, men träning vinner. En myt jag ofta hör. Bara hårt arbete räknas. Men pauser är viktiga. Utan pauser bränner man ut sig. Disciplin betyder också att vila medvetet. Ja, en planerad promenad kan ladda batteriet. Min favoritpaus är en snabb kaffe på balkongen. Jag föredrar lugn musik och lite stretch. Intressant. Alla har olika minibelöningar. Huvudsaken är att de är hälsosamma och korta. Annars hamnar vi igen i timslånga videor. Precis. En liten timer hjälper att begränsa pausen. Jag ställer ofta in 5 minuter. Sedan går jag vidare. En myt till. Disciplin betyder att aldrig misslyckas. Oj, det är farligt. Misslyckanden hör till. Den som tänker perfektionistiskt stoppar efter första felet. Bättre är att se fel som del av lärresan. Mina elever skrattar åt egna uttalsfel. Det hjälper. Humor släpper spänning och motiverar att fortsätta. Alltså, disciplin är inget kallt fängelse utan flexibel träning. Och träning får vara roligt. Jag håller helt med. Ska vi summera myterna kort? Gärna. Myt 1. Disciplin är talang. Fakt. Den går att träna. Myt 2. Disciplin gör olycklig. Fakt. Den ger frihet. Myt 3. Vissa är lata. Fakt. Alla hjärnor söker snabb belöning. Myt 4. Stora mål hjälper mer. Fakt. Små steg fungerar bättre. Myt 5. Viljan är oändlig. Fakt. Den är begränsad. Myt 6. Inga fel tillåtna. Fakt. Fel är normala. Tack för den tydliga översikten. Gärna. Jag hoppas det lättar för våra lyssnare. Det känns lättare för mig i alla fall. För mig också.
I nästa del pratar vi om varför stora mål känns så tunga. Stanna kvar, det blir spännande. Stora mål, stor press. Välkommen till kapitel 3. Nu frågar vi varför enorma mål känns tyngande. Det är viktigt. Många studerande säger, jag vill prata perfekt svenska. Perfekt låter fint, men är väldigt vagt. Man ser ingen tydlig start. Precis, vår hjärna älskar klarhet. Utan tydligt steg blir det dimma. Jag minns mitt gamla träningsmål. Jag skrev: springa ett maraton på 6 månader. Wow, det är stort. Hur kände du när du skrev det? Ärligt talat stark och stolt. Men nästa morgon kom rädsla. Jag visste inget steg. Det första passet var nog enormt i ditt huvud. Ja, jag såg genast 42 kilometer framför mig. Så stannade jag i soffan. Det visar problemet. En stor dröm motiverar kort och blockerar sedan. Har du haft en liknande upplevelse med språk? Ja. När jag var 18 ville jag tala flytande japanska. Jag köpte en tjock bok. Jag läste 10 sidor, förstod inget, kände mig dum och gav upp. Vad kunde du gjort bättre? Jag borde kanske först lärt stavelserna. Små, hanterbara steg. Våra lyssnare känner säkert detta. Man säger: imorgon ändrar jag hela livet. Och på morgonen känns livet väldigt tungt. Varför reagerar vår hjärna så starkt på storlek? Det handlar om säkerhet. Ett stort berg kan betyda fara. Hjärnan sparar energi. Den skickar alltså varningar. Det känns som lathet, men är självskydd. Precis. Dessutom saknas struktur. Utan plan uppskattar man tid och arbetar fel. Jag trodde maratonträning krävde 2 timmar dagligen. Sanningen var något annat. Ibland räcker 30 minuter joggning i början. Men det ser man först med en plan. Jag tycker sociala medier är intressanta. Där visar folk resultat, inte vägen. Ja, vi ser den färdiga boken, inte 100 tysta skrivkvällar. Det ökar pressen. Vi jämför vår start med deras mål. Men varje proffs började en gång litet. Jag berättar nu öppet för vänner hur kaotisk min första löptur var. Det ger mod. Det visar att processen är normal. En annan punkt är tidskänsla. Stora mål känns ändlösa. Man känner ingen framgång på vägen. Rätt. Utan snabba segrar sjunker motivationen. Med språk kan ett kort samtal redan vara en miniseger. Ja. En elev blev jätteglad när han beställde rätt hos bagaren. Sådana stunder ger energi. Ett stort mål ger ofta belöning väldigt sent. Därför slutar många innan dess. Låt oss föreslå ett litet experiment för våra lyssnare. Gärna. Vad tänker du på? Ta ert största mål och skriv bara den första miniåtgärden. Till exempel, öppna språkappen och studera 2 minuter. Eller sätt på löparskor och gå 5 minuter. När ni gjort det, markera det som seger. Känn den lilla triumfen. Hjärnan sparar triumfen och kopplar den till målet. Så skapas en positiv slinga istället för en rädslaslinga. Jag vill dela en tanke till. Stora mål ska inspirera, inte förlama. Vackert sagt. En dröm är stjärnan på himlen. Stegen är stegen. Den som bara tittar på stjärnan bygger ingen stege. Och den som bara stirrar på stegen glömmer ibland stjärnan. Alltså behöver vi båda. Vision och struktur. Japp, utan struktur blir vision fantasi. Utan vision känns struktur tom. Låter som balans. Precis. Jag vill ge våra lyssnare en hemuppgift. Skriv er stjärna högst upp på ett papper
och under 3 ministeg. Testa det i en vecka. Vi är nyfikna på era rapporter. Innan vi går till nästa kapitel sammanfattar jag kort. Gärna, kör. Stora mål känns ofta överväldigande för att de är otydliga, belönar sent och vill spara energi. Struktur och små steg minskar trycket. Perfekt. Det ger våra lyssnare klarhet. I nästa del visar vi hur man bryter stora mål till konkreta handlingar. Stanna kvar, det blir praktiskt och lätt att göra. Tydliga steg istället för stora drömmar. Välkommen tillbaka. Nu blir det riktigt praktiskt. Precis. Vi visar hur man delar stora drömmar i små steg. Vi tar ditt exempel med japanska. Gärna. Mitt gamla mål var tala flytande på 1 år. Det låter imponerande men vagt. Just det. Idag skulle jag bryta ner det i tydliga handlingar. Handling 1. Först lära hiragana-alfabetet, 10 tecken per dag. Perfekt. Målet är mätbart och snabbt nåbart. Handling 2 blir lyssna 5 minuter varje morgon. Även det är konkret. Precis. Efter 4 veckor har jag gjort 20 lyssningsövningar. Dessa små framgångar samlas och motiverar vidare. Ja, varje avklarad uppgift skickar en segersignal till hjärnan. Jag lärde liknande när jag övade programmering. Berätta gärna. Tidigare skrev jag vill bygga en app. Men jag hade ingen aning var jag skulle börja. Vad ändrade du? Jag satte mikromål. Till exempel, idag skapa och testa en knapp. Ett tydligt färdigt steg. Precis. I slutet av dagen hade jag något konkret. Och imorgon kommer nästa lilla byggsten. Så växte appen fram bit för bit. Våra lyssnare kan använda detta direkt. Ta ert stora mål och ställ en om-då-fråga. Till exempel, om det är måndag lär jag 5 ord. Eller, när jag startar kaffemaskinen gör jag 10 knäböj. Den kopplingen hjälper eftersom triggen redan finns. Precis. Inget grubbel, bara göra. Jag använder bussen som lärplats. Så fort jag sitter öppnar jag glosappen. Smart. Då blir väntan värdefull tid. Ett annat tips är 2-minutersregeln. Hur fungerar den? Om en uppgift tar under 2 minuter, gör den direkt. Det hindrar högar av miniuppgifter. Precis. Huvudet hålls fritt för större saker. Jag använder den på disken. En tallrik, skölj direkt. Bra. Då hålls köket rent. Våra tips låter enkla, men är kraftfulla. Hemligheten ligger i upprepningen. Varje steg tränar disciplinmuskelfibern. Fin bild. Tack. Viktigt är att skriva ner stegen. En plan på papper påminner om varför. Sant. Jag sätter min plan på kylskåpet. Då ser du den flera gånger om dagen. Ibland ritar jag små stjärnor vid klara punkter. Belöning för ögat! Precis. Det ger mig en lyckokick. Våra elever kan använda klistermärken. Eller färgprickar i kalendern. Ju synligare framsteg, desto högre motivation. Jag tror vi har gett många exempel. Ja, ska vi sammanfatta kärnidén? Gärna. Stora mål behöver små, tydliga handlingar. Varje handling har en trigger, tar kort tid och ger snabb framgång. Perfekt. Så blir drömmen verklighet bit för bit. I nästa del pratar vi om 3 minuters tekniken. Stanna kvar och testa en minihandling redan idag. Vi är nyfikna på era erfarenheter. Får jag ta ett personligt exempel till? Gärna. Tidigare ville jag läsa 1 timme varje kväll. Efter långa arbetsdagar var jag dock helt trött. Det låter förståeligt. Då bestämde jag att läsa bara 2 sidor.
Ofta stannade jag sedan i boken och läste ändå 20 sidor. Starten är oftast svårast. Ja. När boken väl var öppen gick det nästan av sig självt. Det passar perfekt till 3-minuters-tekniken. Precis, det går vi igenom snart. Innan dess ett tips till våra lyssnare. Tänk på realistiska villkor för små steg. Om ni är stressade på morgonen, välj en kvällsrutin. Just det, anpassa steget till er vardag Så ökar chansen att ni håller fast. och skriv ner hinder samtidigt. Exempel, om mobilen stör, lägg den i ett annat rum. Då blir frestelsen mindre. Vi skulle kunna prata i timmar, eller hur? Absolut. Men nästa teknik väntar. Bra, då avslutar vi den här delen. Jag sammanfattar kort. Bryt ned målet. Koppla varje ministeg till en tydlig trigger. Håll tiden kort och fira varje framsteg. Perfekt sammanfattat! Redo för nästa omgång. Absolut! Vi hörs strax. Och glöm inte att fira små segrar högt. En dans i vardagsrummet räknas också. Så, nu verkligen paus. Vi hörs snart. Vi ser fram emot era framgångshistorier. 3-minuters-tekniken. Då är vi tillbaka. Nu pratar vi om den kända 3-minuters-tekniken. Ja, jag älskar den metoden, för den är så enkel. Kort sagt, man lovar sig själv att göra en uppgift i bara 3 minuter. Precis. 3 minuter låter harmlöst. Hjärnan säger nästan alltid ja. Varför fungerar det så bra? För att starten är det största hindret. När vi väl börjar rulla bollen. Jag använder tekniken när jag skriver mejl. Berätta. Jag säger, öppna programmet, skriv 3 minuter, sedan får du sluta. Och slutar du efter 3 minuter? Nästan aldrig. Oftast skriver jag klart hela mejlet. Det visar rörelsens kraft. När vi väl går fortsätter vi. Jag har ett exempel från hemmet. Åh, spännande. Jag städar sällan badrummet gärna, så jag ställer en timer. Bara 3 minuter. Jag putsar spegeln. När timern piper är jag redan i flow. Och fortsätter du sedan? Ja. Ofta stannar jag 10 minuter. Efteråt glänser allt. Jag gör något liknande med grammatik. Berätta för oss. Jag öppnar ett blad. Jag säger bara 3 minuter, sedan stopp. Oftast löser jag hela uppgiften. Tekniken minskar trycket. 3 minuter känns som ingenting. Vår hjärna ser ingen fara, ingen stor energifråga. Metoden har dock regler. Sant. Regel 1. Börja riktigt litet. Inga dolda mål. Regel 2. Sätt timer. Annars glömmer man tiden. Regel 3. Efter 3 minuter får man sluta ärligt. Det är viktigt. Annars känner hjärnan sig lurad. Ja, man vill bygga tillit till sig själv. Igår stoppade jag faktiskt efter 3 minuter yoga. Och Jag kände mig stolt. Idag hade jag lust på mer. den stoltheten är den verkliga vinsten. Låt oss göra ett rollspel. Bra idé. Vilket scenario? En student ska lära glosor men är trött. Okej, du är studenten. Jag sitter i soffan med mobilen i handen. Jag säger, jag orkar inte. Jag svarar som coach, bara 3 minuter, öppna appen. Jag tänker, 3 minuter? Det klarar jag. Timer på. Ja, jag trycker start. Jag börjar repetera ett ord. Ping, 3 minuter slut. Jag har lärt 5 ord. Jag känner en liten seger. Och vill du sluta eller fortsätta? Jag stannar några minuter till. Det är kul nu. Precis så går det ofta i verkligheten. Kära lyssnare, testa det idag. Välj en uppgift som du undviker.
Sätt en 3 minuters timer. Börja utan förväntningar. Om ni slutar är det okej. Om ni fortsätter, ännu bättre. Jag föreslår ett litet ritual efteråt. Till exempel, Drick ett glas vatten och andas djupt. Det signalerar avslut. bra tips. Så märker hjärnan framgången. Många frågar, varför inte 5 minuter? 3 är magiskt kort. Under 5 låter pyttelitet. Och 3 passar i nästan varje kalender. Man kan såklart ändra. Viktigt är känslan av lätthet. Jag jämför den med en dörröppnare. Dörren till handling står på glänt. 3 minuter trycker upp den helt. Fin bild. Tack, Man kan även stapla tekniken. förklara det. Först 3 minuter läsa, sedan 3 minuter stretcha, sedan 3 minuter städa. På 9 minuter har man förbättrat 3 områden. Precis. Små paket, stor effekt. Jag använder det på morgonen. 3 minuter bädda, 3 minuter meditera, 3 minuter fixa frukost. 9 minuter och dagen startar ordnat. Det höjer humöret mycket. Man kan också undvika bestraffning. Hur menar du? Tänker man, jag måste plugga en timme, känner man skuld efter 20 minuter. Sant. Med 3 minuter är varje sekund över bonus. 0 skuld, bara pluspoäng. För avancerade finns ett knep. Jag är nyfiken. Starta timern först när ni faktiskt börjat. Det flyttar fokus. Man grubblar mindre, man startar snabbare. Men fuska inte och räkna tiden i förväg. Just det, ärlighet är grunden. Jag vill dela en historia till. Varsågod. En elev gillade inte uttalsövningar. Jag sa 3 minuter tungvrickare, klart. Och Han skrattade mycket, för orden lät så konstiga. Till slut övade vi 10 minuter. skratt hjälpte att släppa spärren. Ja, humor plus kort tid var perfekt. Vilka fel bör man undvika? Första, göra uppgiften i smyg större. Andra, ignorera timern och ändå scrolla vidare. Tredje, straffa sig om man stoppar efter 3 minuter. Viktigt. Acceptans bevarar motivationen. Jag sammanfattar stegen kort. Gärna. 1. Välj en uppgift du skjuter upp. 2. Sätt en 3 minuters timer. 3. Starta direkt. 4. Sluta eller fortsätt efter signalen. 5. Fira framgången varje gång. Kort, klart, möjligt. Perfekt. Jag är nyfiken på era erfarenheter. Skriv gärna ett meddelande. Kanske läser vi några svar i ett senare avsnitt. Det vore kul. I nästa kapitel pratar vi om hur man stör distraktioner aktivt. Stanna kvar och testa 3 minuters tekniken idag. Lura distraktioner. Välkomna tillbaka, vänner av de små stegen. Nu handlar det om distraktioner, våra tysta fiender. Precis. Mobiler, pop-ups, kylskåpsljud. Allt ropar. Kom till mig. Vårt mål är att göra de ropen svagare. Jag berättar en scen från igår kväll. Varsågod. Jag ville skriva en kort rapport. Laptop öppen. Kaffe redo. Men mobilen låg bredvid mig. Ingen bra idé. Just det. Den vibrerade 3 gånger på 2 minuter. Jag klickade, läste nyheter och tappade fokus. Hur reagerade du? Jag lade mobilen med skärmen nedåt på skåpet, 2 meter bort. En liten barriär, men väldigt effektiv. Plötsligt var suget borta. Jag skrev rapporten på 20 minuter. Det visar ett extra steg stoppar autopiloten. Precis. Hjärnan gillar enkla vägar. Gör vi vägen svårare väljer den oftast uppgiften. Jag använder en teknik som heter 1 minuts parkering. Förklara den för oss.
När jag scrollar ställer jag en klocka på 1 minut. När den ringer lägger jag bort mobilen och frågar: vill jag verkligen fortsätta? Oftast är svaret nej. Ja, förvånansvärt ofta. Avbrottet bryter suget. Jag känner också tricket med tomt skrivbord. Sant. Alla onödiga saker åker bort. Då finns bara materialet jag verkligen vill använda. Färre stimuli, färre hopp i huvudet. Kära lyssnare, titta nu på er studieplats. Ligger där distraktioner? Om ja, lägg dem i en låda och sätt på lock. Ännu bättre, ställ lådan i ett annat rum. Ett annat tips, gör förarbete. Hur då? Innan jag går till kontoret öppnar jag redan filerna jag behöver. Då kan jag starta direkt. Det sparar klick och hindrar omvägar på nätet. Precis. Jag kallar det röd matta för uppgiften. Fin bild. Uppgiften känner sig hedrad och kliver in. Skratt hjälper, eller? Absolut. Humor gör disciplin lättare. Vi bör också tala om ljudnotiser. Oh ja. Pling är som små fyrverkerier i huvudet. Jag ställer mobilen på ljudlöst när jag pluggar. Jag med. Nödsamtal går ändå fram. Det kan man ställa in. Bra att veta. Säkerhet först. En vän använder svartvitt läge på mobilen. Intressant. Inga färgglada ikoner, mindre lockelse. Precis. Han säger att Instagram då känns tråkigt. Låter som jag måste testa. Gör det. Du kommer bli förvånad. Ett stort ämne är också snacks. Sant. Kylskåpet som distraktion. Jag ställer vatten på bordet. Får jag lust att gå, tar jag först en klunk. Ofta försvinner impulsen då. Ja. Törst var maskerad som hunger. Vi kan göra en liten lista. Bra idé. 4 snabba barriärer mot distraktion. 1. Mobilen utom räckhåll. 2. Rensa studieplatsen. 3. Öppna filer eller böcker i förväg. 4. Timer för korta scrollpauser. Den som gör detta minskar redan mycket kaos. Viktigt är att varje barriär är lätt att sätta upp. Annars bygger man den inte. Precis. Inga krångliga appar, bara enkla rumstrick. Jag vill tala om hörlurar. Ett spännande ämne. Jag har ibland öronproppar med låg musik utan ord. Det dämpar bakgrundsljud. Så stannar du i tunneln. Ja, men alla gillar inte musik. Då är tystnad bättre. Jag använder regnljud, det låter som bakgrund och stör inte. Lyssnare, testa vad som hjälper er. Och byt om det blir tråkigt. En fråga. Vad gör man om distraktionen kommer från människor? Bra fråga. Jag sätter en liten skylt. Studietid. Prata senare, tack. Fungerar det? Oftast ja. Tydlig kommunikation skyddar fokus och vänskap. Jag tar på hörlurar som signal. Ingen musik, men tecken på tystnad. Smart också. Låt oss snabbt förklara psykologin bakom. Gärna. Hjärnan älskar nya impulser. Varje ping ger dopamin. Ser man bort sjunker dopaminet. Man söker nästa kick. Barriärer gör kicken dyrare. Hjärnan säger för mycket jobb. Då stannar den vid huvuduppgiften. Det är ingen bestraffning utan smart arkitektur. Vi bygger ett hus där fokus blir lätt. Fint beskrivet. Tack. Jag vill föreslå ett mini-experiment. Kör. Lägg imorgon mobilen i en låda när ni jobbar. Gör bara varje timme en 3 minuters kontrollpaus. Enkelt men effektivt. Skriv sedan upp hur mycket ni hann. Jämför med en vanlig dag. Skillnaden kommer överraska er. Jag gissar minst 30% mer arbete. Vi ser fram emot era siffror. Ett ord om belöning. Gärna. Efter fokustid, ge er något fint men medvetet.
Till exempel 5 minuter frisk luft. Så kopplar hjärnan fokus med positiv känsla. Perfekt. Ska vi sammanfatta? Ja, distraktioner är normala, men små barriärer stoppar autopiloten. Avstånd, ordning, timer, tydliga signaler och ljudkontroll hjälper. Låter komplett. I nästa kapitel talar vi om perfektionism. Det blir spännande. Stanna kvar och bygg idag en barriär mot din största distraktion. Vi tror på er! Perfektionism som bromskloss. Välkommen tillbaka. Nu kommer ett ämne som länge stoppade mig. Perfektionism. Ja, många studerande känner uttrycket allt eller inget. Precis. Antingen perfekt eller inte börja alls. Det låter logiskt men känns väldigt tungt. Jag hade problemet när jag övade gitarr. Lät ackordet falskt, slutade jag. Det känner jag vid skrivande. En tom skärm skrek, gör det perfekt. Varför reagerar vårt huvud så hårt? Perfektionism skyddar egot. Om vi aldrig startar syns inga fel. Självbilden förblir hel. Smart, men farligt. Just det. Man är trygg men står still. Jag berättar en kort historia. Gärna. En vän ville göra ett poddintro. Han sökte 3 veckor efter perfekt ljud. Till slut spelade han inget. Nej. Jag gav honom en utmaning. Spela in ett råutkast på 10 minuter idag. Lyckades han? Ja, och skissen var inte dålig. Blockaden försvann. Det visar rörelse slår grubbel. Rätt. Perfektionism är ofta bara rädsla i fin klädsel. Jag säger till eleverna, hellre en mening med fel än tystnad. Fel är delar av vägen, som fotspår i sanden. Fin bild. Vägen syns bara genom spår. Vilka tekniker använder du mot perfektionism? Först, starta utkastläget. Jag kallar det smutsigt blad. Förklara. Jag börjar medvetet rörigt, skriver utan punkt och komma. Sen polerar jag. Så skiljer man kreativitet och korrigering. Precis. Det tystar den inre kritikern en stund. Jag har en 3-fel-regel. Spännande. Hur lyder den? Jag tillåter minst 3 synliga fel per övning. Först därefter rättar jag. Det låter befriande. Det tvingar mig att starta. Ingen start, inga fel, ingen ursäkt. Jag gör liknande när jag talar. Jag planerar 3 felbetonade ord. Det minskar pressen. Humor hjälper också. Jag skrattar åt falska toner. Skratt löser spänning. Perfektionism hatar humor. Ett annat tips är tidsboxar. Sant. En uppgift får en fast tid, till exempel 25 minuter. Sedan är det stopp, perfekt eller ej. Det tvingar fokus. Jag kör 2 rundor, först grovt, sedan förbättra. Då är varje fas tydlig. Man kan även granska förebilder. Hur menar du? Många stora verk var felaktiga i första versionen. Författare stryker kapitel, musiker ändrar texter. Det ser man i utkasten. Det lugnar. Ja. Perfektion blir ofta resultat av många små korrigeringar, inte ett genidrag. Kära lyssnare, tänk på ert projekt. Var hindrar perfektion er? Skriv en lista med de första små tillåtna felen. Exempel. Fel uttal, stavfel, skev penseldrag. Starta sedan och gör dessa fel med stolthet. Jag kallar det felstolthet. Ett fint ord. Tack. Perfektionism har också en bra sida. Ja, den vill säkra kvalitet. Vi bjuder in den senare, inte i början. Exakt.
Först konstnären, sedan kritikern. Jag gillar den fördelningen. Jag med. Den gör processen lugnare. Ska vi föreslå ett miniritual? Gärna. Före start, säg högt. Första utkastet får vara rått. Tryck sedan start. Och efter tidsboxen, säg nu får jag slipa. Skön rytm. Jag sammanfattar våra tips kort. Varsågod. 1. Tillåt ett rått utkast. 2. Sätt tidsboxar. 3. Planera synliga fel. 4. Separera, skapa och rätta. 5. Använd humor som skydd. Perfekt, operfekt sammanfattat. Tack. I nästa kapitel handlar det om mild social press. Det blir spännande. Vi hörs snart och öva felstolthet. Mjuk social press. Då är vi tillbaka. Nu handlar det om social press, men på ett vänligt sätt. Ja, inte hård tävling, utan små överenskommelser som motiverar. Jag kallar det överenskommelse-magi. Bra ord. Exempel. Jag joggar på onsdagar eftersom min granne Lisa följer med. Skulle du ställa in oftare utan Lisa? Troligen ja. Jag vill inte låta henne vänta. Det visar hur starka löften är. Hjärnan älskar samstämmighet med andra. Precis. I språkkurser pratar elever mer när de gör parövningar. Jag har en skrivgrupp online. Vi möts varje söndag 10:00. Hur går det till? Vi öppnar video, säger snabbt hej. Sedan skriver alla tyst i 25 minuter. Efteråt berättar vi antal ord. Låter mycket motiverande. Ja, ensam skulle jag ofta börja senare. Tricket är liten kontroll. Ingen vill svika gruppen. Men tonen är vänlig. Inga straff, bara respekt. Elever frågar ofta, hur hittar jag en partner? Alternativ 1. Fråga vänner. Många vill bli bättre men säger inget. Alternativ 2. Var aktiv på kursen. Fråga efter lektionen. Vill du öva ihop? Alternativ 3. Forum online. Där finns lärtandem. Viktigt är tydliga regler. Till exempel längd, tid och mål. Min granne och jag säger 30 minuter löpning, oavsett fart. Då försvinner jämförelse. Pressen blir mjuk. Man kan också lägga in minivad. Spännande. Berätta. Hoppar vi en vecka, bjuder vi den andra på kaffe. Charmigt och billigt. Ja, ingen rädsla, bara liten morot. Jag använder offentliga löften. Hur då? Jag säger, på fredag lägger jag upp ett blogginlägg. Då vill jag inte stå utan text. Det kallas åtaganderam. Offentligt löfte, svårt att backa. Välj dock realistiska datum, annars ökar stressen. Sant. Vi vill mjuk press, inget utbrändhet. Jag ger ofta 3-dagars-regeln. Vad innebär den? Max 3 dagar utan träning. Dag 3 skriver du. Idag pluggar vi 10 minuter. Pausen blir kort och motivationen hög. Låt oss göra ett rollspel. Gärna. Du är studerande, jag din vän. Okej. Jag säger, Lina, ska vi öva glosor varje tisdag 18:00? Ja, Erik. Hur länge? Bara 20 minuter, sedan kort, check. Deal. Om någon saknas? Då skickar den som saknas en rolig kattbild som liten straff. Haha! Lätt och trevligt. Jag är med. Så enkelt kan ett avtal se ut. Humor sänker pressen, katter räddar stämningen. Kära lyssnare, testa en sådan överenskommelse. Välj någon som är lika motiverad. Eller lite mer motiverad. Det drar er upp.
Undvik personer som är mycket negativa. Det drar ner. Bra punkt. Miljön formar beteende. Använd gärna teknik, till exempel delad timer i en app. Eller gemensamt dokument där alla fyller framsteg. Synliga siffror känns som små pokaler. En pokal per dag och snart är hyllan full. Det stärker identiteten. Vi är personer som håller ut. Precis. Identitet ger varaktig disciplin. Jag sammanfattar tipsen kort. Varsågod. 1. Hitta en partner. 2. Bestäm tid och längd. 3. Använd små vad eller listor. 4. Håll tonen vänlig. 5. Fira tillsammans. Perfekt. Nästa kapitel handlar om hur små val formar vår identitet. Stanna kvar och fråga redan idag någon om en ministudieträff. Små beslut, stort ja. Välkommen tillbaka. Nu pratar vi om hur små handlingar formar vår identitet. Ja. Varje handling är som en liten stämpel på vår självbild. Precis. Läser jag en sida på morgonen tänker jag är en läsare. Och lär jag 5 ord varje dag tänker jag är en språkstuderande. Det spännande är, stämpeln kräver ingen stor insats. Just det. Upprepning räknas mer än storlek. Jag berättar en historia. Gärna. För 2 år sedan ville jag leva nyttigare. Jag började med att knapra en morot varje kväll. Låter pyttelitet eller? Men konsekvent. Ja. Efter en månad tänkte jag är en som äter grönsaker. Då blev sallad lättare. Din hjärna sökte handlingar som passar det nya jaget. Precis. Det finns ett fint citat. Vanor är omröstningar om vem vi vill vara. Det gillar jag. Jag ser det hos mina kursdeltagare. Den som kallar sig svensktalare pratar oftare, även med fel. Identitet styr beteende. Beteende bekräftar identitet. En positiv cirkel. En cirkel som växer långsamt men säkert. Många frågar, hur startar jag cirkeln? Med ett mikrobeslut. Till exempel skriva en mening på svenska ikväll. Eller ställ timern nu direkt för 3 minuters plugg. Gör man det varje dag säger hjärnan, jag är konsekvent. Det hjälper att säga det nya jaget högt. Jag är en lärande person. Eller skriva det och hänga på väggen. Jag har en lapp på spegeln. Jag rör mig varje dag. Jag har en sticker på min laptop. Språk är kul. Ibland frågar folk, är inte det självbedrägeri? Nej, för påståendet stöds av små bevis. Varje bevis kan vara litet. Moroten eller det enda ordet. Precis. Det kallas identitetsbevis. Ju fler bevis, desto starkare blir självbilden. Och desto lättare blir disciplinen. För man kämpar inte längre. Man agerar som personen man redan är. Jag ger mina elever uppgiften, ta ett identitetssteg idag. Vad kan det vara? Till exempel säga god morgon högt till en kollega, även om uttalet inte är perfekt. Eller lägga gloskortet på nattduksbordet och läsa det vid läggdags. Denna minihandling är en stämpel. Jag använder dagen till lärande. Jag tvivlar ofta. Då frågar jag, vad skulle en disciplinerad person göra nu? Bra fråga. Och gör du det då? Oftast ja, för svaret får vara litet. En armhävning, en mening skriva. Då uppstår stolthet. Stolthet föder ny handling. Jag vill föreslå ett experiment. Kör! Ta ett tomt glas och 10 små stenar.
Lägg en sten vid varje framgång. På kvällen ser ni resultatet. Visuella bevis är starka. Glaset ropar, se vem du har blivit. Man kan ersätta stenar med streck i kalendern. Eller digitala bockar. Huvudsaken är att det syns. Ibland lyckas inte handlingen. Vad då? Säg, jag pausade idag, men min identitet står kvar. Så ingen pisk, bara fortsätt. Precis. En sten saknas, men glaset är inte tomt. Kära lyssnare, tänk på er önskade identitet. Skriv "Jag är" och fyll i. Gör sedan idag en liten sak som passar. Upprepa imorgon. Cirkeln börjar rulla. Jag sammanfattar kärnidéerna kort. Gärna. 1. Små beslut stämplar vår självbild. 2. Upprepning stärker stämpeln. 3. Synliga bevis gör identiteten verklig. 4. Ett bakslag suddar inte ut identiteten. 5. Stolthet över minisegrar driver vidare. Kort, klart, kraftfullt. Tack. Gärna. I nästa del närmar vi oss avslutet och sammanfattar allt. Häng kvar och stämpla ert glas idag. Gemensamt avslut. Så, Lina, jag tror att vi har täckt mycket idag. Absolut. Jag gillar att allt handlar om små möjliga steg. Ja. Oavsett 3-minutersregeln, mobilbarriären eller lärpartnern är allt lätt. Och ändå starkt, eftersom vi upprepar det ofta. Precis. Jag känner att vi är helt överens. Jag med. Våra erfarenheter visar att disciplin inte måste vara en kamp. Kanske är det vår gemensamma insikt. Vänlighet mot sig själv ger mest. Fint sagt. Jag tycker det är ett bra slutord. Ska jag sammanfatta kort? Gärna. Våra lyssnare gillar tydliga summeringar. Alltså, här kommer sammanfattningen. Vi började med min soffhistoria. Sedan avslöjade vi myter. Disciplin är inget medfött, viljestyrkan är inte oändlig och stora mål kan lamslå. Vi visade hur man bryter drömmar till små steg och presenterade 3-minuters-tekniken. Därefter byggde vi barriärer mot distraktioner och visade hur perfektionism ofta bara är rädsla. Vi såg att mjuk social press kan hjälpa och att små beslut formar identiteten. Mönstret är alltid detsamma. Gör det synligt och upprepat så växer disciplin sakta in i vardagen. Fel får ske. Pauser också. Viktigast är att cirkeln startar om igen. Det var vår resa genom disciplin i enkla, praktiska steg. Tack Erik, väldigt tydligt sammanfattat. Gärna. Jag tyckte vårt samtal var riktigt inspirerande idag. Jag med. Det var lätt, öppet och ändå djupt. Kära lyssnare, tack för att ni har varit med ända hit. Ja, stort tack för er tid och er nyfikenhet. Vi hoppas att ni tar med er minst ett litet tips in i dagen. Kanske 3-minuters-timern eller glaset med stenarna. Testa det och berätta gärna om era framgångar. Vi gläds alltid åt feedback och historier. För idag säger vi hej då. Hej då även från mig. Var motiverade och snälla mot er själva. Vi hörs i nästa avsnitt. Vi ses snart och ha en underbar dag allihopa.